Pelle, har du någonting att tillägga? Ja, men jag tänkte att xy skulle man kunna skriva som upphöjt till 2. Nej. Akta, den kan gå sönder. She was more like a beauty queen from a movie scene. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Idag ska vi ha repetition av gårdagens repetition. Ja, jo, jag tycker den är väldigt estetisk, det tycker jag. Tänkte du på impressionismens fantastiska drag här i buskarna när du ritade den här teckningen? Och tänkte du på att försöka efterlikna Van Goghs himmel med de här kritdragen? Och använde dig av kubismens kubiska drag i huset? Var det så du tänkte när du målade den här? Till att flera andra dörrar kan öppnas. Som leder till att dörrar kan stängas. Dörrarna blir som ett kretslopp. Och det är därför jag har dem på mina gardiner. Så från mig till er. Ett riktigt bra sommarlov. Eller kanske dörrlov. Ja.
och man bara såhär, man får lite såhär småmysigt. Ja! Man får lite såhär, man börjar få huvudvärk, man börjar känna. Alltså, men nu. Jag kan sitta här hela dagen. Jag har inget tid att passa. Vad ska jag göra idag? Hej, Cecilia. Teaterlärare på den här skolan. Ta ner handen. Och jag har ingen jävla aning. Hej hörni, idag ska vi... Ja, just det. Vi ska köra uppvärmningen, en ny uppvärmning som jag har gjort. Till... Ja, men ni får se. Ja, men då kör vi då. Idag så ska vi då ha erat välkända religionsprov, läxförhör, religionsläxförhör. Felicia, kan du ta din mobil här? Så Felicia här kan ju börja dela ut då. Kan ni vara tysta där ute? Vi har faktiskt religionsprov! Religionsläxförhör! Det är religionsförhör! Läxförhör! Ja, jag vet att det inte alltid är så kul. Det är ganska tråkigt faktiskt med grammatik. Men vi måste ändå gå igenom passé composé och ett chavar. För det är väldigt viktigt att dela inom flaskan. No. Creo que prefiero irme a dormir. Venga, César. Vi är tu cumpleaños, te mereces un premio. Ja, nu är det 2 minuter kvar. Jag tycker vi ska använda den lektionen till max. Jag tycker vi klämmer in lite oregelbundna verb. Slå upp sidan. Dos, mamá, guapo. Vemos mañana. Okej. Vi har skolavslutning nu på tisdag. Niklas. Niklas. Ja. Tja. Tja. Niklas. Ja, ser. Alltså, har du ont någonstans eller? Ja. För då har du ont på insidan av låren här, då är det när jag stretchar den här. Ah. Och den här. Nina. Har du biljetterna? Till vad? Till gun show! Aj, aj, aj!